God morgon internet. Den här lilla hårdvaruteknikveckan på en sak idag, den tänkte jag skulle fortsätta med Pixel 3:an. Snyggt med reflektionen där förresten. Och det här blir ingen regelrätt unboxing, utan jag har inte boxen med mig helt enkelt. Så att jag tänkte bara ge lite reflektioner runt den här telefonen. Det är Pixel 3 XL. Det är alltså Googles senaste telefon med deras egen Pure Android och den senaste hårdvaran och sådär. Jag ska bara berätta vad som finns i boxen också, för det är lite intressant. Där Apple snålar in mer och mer på vad de skickar med, så går Google andra hållet här nu. Jag får alltså med en adapter mellan 3,5 mm och alltså det vi brukade kalla för hörlurskontakt och USB-C. Jag får med en adapter mellan USB-C och traditionell USB-A. Och jag får med faktiskt ett headset, ett USB-C-headset, som är rätt okej. Gå in och titta på bilder på det, jag har inte med det heller, jag är ledsen. Men det här sättet som man använder sladden så att säga för att hjälpa till och anpassa dem till öronen. Det är rätt intelligent faktiskt, jag tycker Google gör en bra sak där. När det gäller Pixel 3 annars så ska man säga då att jag hade ju en Pixel 2 XL tidigare. Och en sak som jag beundrar Google för, det är att man har alltså de nya funktionerna som har kommit i anslutning till Pixel 3 XL med till exempel Night Sight som är helt magiskt bra. Det har man då sett till att leverera till de gamla telefonerna också, så att hela vägen tillbaka till den första Pixeln så kan du få den funktionen. Däremot är det ju naturligtvis så att det går mycket snabbare och rappare i den här telefonen. Och det var min starkaste bevekelsegrund för att faktiskt uppgradera Pixel 2 XL till Pixel 3 XL. Det var att jag ville känna hur det känns med den snabbaste processorn. Och sen har de gjort underverk med skärmen. Vi fick höra det i Pixel 2. Den fick ganska mycket kritik för sin skärm, medan skärmen i Pixel 3 faktiskt är helt underbart fin. Det finns en skillnad till, och det är det man har gjort med den inåtriktade kameran. Jag ska se om jag kan visa det här om vi då byter till den kameran. Här har vi en normal selfie-kamera. Så här ser det ut då. Men jag kan alltså här då välja och zooma ut. Det finns alltså två stycken kameror i den här jättenotchen. Och den ena kameran då, det är en vidvinkelkamera. Så att istället som Apple och alla de andra egentligen, att man sätter en extra kamera här, eller två extra kameror, tre till och med, så har man alltså valt att sätta en extra kamera här istället och dessutom uppgradera den kameran som satt där. Så att det här är verkligen den ultimata selfie-telefonen. Om vi sen då kombinerar det med det som Google lyckas göra med computational photography, alltså hur man bearbetar de här bilderna i efterhand och sådär, så magiskt bra. När det gäller videos tycker jag fortfarande att min iPhone XS Max piskar rumpa. Bättre bildstabilisering, bättre video överhuvudtaget. Men när det gäller att ta bilder så är den här faktiskt en vinnare. Skulle jag då rekommendera någon att köpa Pixel 3:an? Ja, jag tror det. I synnerhet om du kan hitta något av de specialerbjudanden som finns idag. Jag kan tycka att för $900, som jag tror är det normala utpriset för Pixel 3 XL, så kanske den är lite överprisat. Precis som att iPhonen var överprisat, men att det handlar om ditt värde när du köper den. Jag köpte min för $700 och då ska jag säga att det är en Om du har en kompis i USA, jag tror jag har touchat vid det här tidigare. Om du har en kompis i USA så du kan låtsas bo på en amerikansk adress, då kan du signa upp för det som tidigare hette Project Fi men som nu heter Google Fi. Och det är alltså en virtuell operatör med ett eSIM i din mobiltelefon, så att du kan i 170 länder roama som hemma. Det finns ett tak i kostnader, men du fortsätter kunna använda data förbi det taket och så vidare. Gå in och titta på Google Fi och se om du skulle kunna använda det abonnemanget som ett komplement till ditt vanliga hemabonnemang. Och då i anslutning till det köpa faktiskt också en Google Pixel 3 eller 3 XL, för då får du den till ett bra pris i det upplägget. Jag tror jag ska göra så att jag faktiskt postar en länk, en inbjudningslänk, för då kan både du och jag tjäna lite extra pengar på Google Fi. Men det är naturligtvis ingen uppmaning att köpa, utan det är bara att om du ändå hade tänkt göra det så kan du göra. Anyway.
Jag älskar min Pixel 3 XL och jag märker att jag allt oftare använder den istället för iPhonen. Framförallt när jag ska ta bilder. Men också rent hanteringsmässigt. Android håller på att bli riktigt, riktigt bra. Jag tror Apple får passa sig. Det här var en sak idag med mig Joakim Jardenberg. Mina synpunkter på Googles Pixel 3 XL. Och vi ses imorgon igen.